God morgon internet! Det är den 12 mars 2019 och i dagarna två ska vi fira en pigg 30-åring. Vi ska fira att webben fyller 30 år. Det är nämligen så här att den 11 mars 1999 så skrev numera 'Sir' Men då bara Tim Berners-Lee, det utkast som sedermera kom till att bli det vi idag kallar för webben. Det handlar om HTML och HTTP och det handlade om hur man kunde bygga den här distribuerade informationsmängden med Hypertextlänkar och så vidare. Och han beskriver det så fint hur alla de här komponenterna och byggstenarna, de fanns på plats. Så det, enda han, det enda han då gjorde, det var att han, att han satte ihop dem i det här konceptet som blev www, the world wide web. Och när nu webben fyller 30 år så är det ju då läge att, att ägna sig åt lite retrospektiv. Och det ska man göra här nu den 12 och 13 mars. Jag ska återkomma till det. Men jag ska börja med att, att referera till ett brev som Sir Tim Berners-Lee skrev igår, eller publicerade igår. Eh, och allting bygger egentligen på att han vill skapa uppmärksamhet runt hur vi nu ska liksom återta webben och göra den till det som den en gång i tiden var tänkt att vara. Eh, och Då måste man naturligtvis också reflektera över vad det var som har gått fel. Och Då är det tre saker som han lyfter fram, eh, som jag tror vi kan skriva under på allihopa. Det första som har gått snett, det är avsiktligt ont eh, under avsikter egentligen. Alltså hur, hur allt ifrån statssponsrad kriminalitet på nätet till, till hackerattacker, till eh, eh, terrorister som använder nätet. Alltså ni vet, allt det här under avsiktligt dåliga. Det, det, det är ett av problemen. Det andra problemet är det som han kallar för system design that creates <laughs> perverse incentives. <clears throat> Alltså där, där affärsmodeller och, och, och användardesign och, och saker och ting kommer i vägen för användarens bästa. Alltså där, där det skapar saker på webben som inte är till för användarens bästa. Man pratar om clickbait, man pratar om eh, missinformationskampanjer och, och allt det här skräpet vi ser idag. Spam och scam. Och sen så pratar han om de oavsiktliga negativa konsekvenserna som har uppstått. Alltså saker som det polariserade samtalsklimatet, att det faktum att vem som helst får lov att uttrycka sig också kommer med det faktum att en del otrevliga saker sägs och att det blir ett dåligt samtalsklimat. Där vi helt enkelt försöker liksom Ja, när webben inte är en speciellt mysig plats. Fast att det inte var avsikten att det skulle vara på det viset. Utan med all the good intentions så blir det ändå fel. Och de här tre problemen, de menar han då att vi kan motverka på lite olika sätt. Jag menar, stater ska göra sitt, företagen ska göra sitt. Men framförallt så handlar det om vad, vad du och jag ska göra. Och då, har man, då har man satt upp ett initiativ som heter For the Web. Och jag skulle, nu skulle jag hitta här, ska vi se här, eh, här. Och en del av det här For the Web, det är, det är Core Principles. Där man då vill att eh, staterna eh, och, och regeringarna jorden runt ska lova att se till att alla har tillgång till, till fri internet. Att det här internetet är öppet och, och obegränsat och fritt. Och att man gör sitt eget bästa då för att skydda eh, människors fundamentala rätt till, till privacy, till, till integritet. Det är de tre sakerna som staterna ska göra. De tre saker som företag ska göra är att se till att, att webben är, är billig och, och lättillgänglig, helt enkelt. Det kommer ju fortfarande vara in kommersiella företag som levererar internet till oss och då ska det vara billigt och, och åtkomligt. Att man som företag respekterar sina användares integritet och, och tar hand om deras personliga data på bästa sätt. Och den här tycker jag är fin. Develop technologies that support the best in humanity and challenge the worst. Alltså att man ska utveckla teknik som stödjer människans bästa egenskaper och försöker minimera farorna och riskerna med människans sämsta egenskaper. Och nu är det då du och jag här då, vi, Citizens Will. Be creators and collaborators on the net. Vi ska alltså skapa och samskapa tillsammans på nätet. Vi ska build strong communities that respect civil discourse and human dignity. Vi ska skapa gemenskaper, vi ska bidra till gemenskaper som bygger på fundamentalt goda mänskliga rättigheter. Och vi ska slåss för webben. Kommer ni ihåg Kory Doctorow så hans The Internet is the foundational fight? Om inte, så sök på The Internet is the foundational fight. Det här handlar inte bara om webben, det handlar om hela internet. Att vi ser till och slåss för att stater gör vad de ska, att, att företagen gör vad de ska och att vi som individer hjälper varandra att göra vad vi ska. Eh, och Det finns ett element till i det här och det var det jag sa, att nu är det två dagars party här. Eh, och den 12 och 13, det här nu, med start klockan 8 idag, 8.00 CET tid nu på morgonen alltså, så kommer man att börja en konferens och en livesändning som kommer att pågå. Den börjar i Cern, den tar vägen över London tror jag, slutar i Lagos någon gång i imorgon eftermiddag då. Nej, 30, 30, timmar, 30 timmars konferens. Den slutar någon gång imorgon, morgon lunch ungefär. Anyway. Um, och, um, um, man bygger också en, en Twitter-timeline, där uh, varje timme ska representera ett år. Så klockan åtta här nu på morgonen så börjar man med en tweet och sen så kommer det en tweet i timmen som ska representera fundamentala saker som hände på webben det året. Och där kan du vara med och samskapa också. Så att det finns, eh, jag lägger en länk här men, men grunden är att ni går till webfoundation.org och där finns det liksom mallar för de här tweetsen och, och hur, ja. ja det är jätteläckert. Häng på det i alla fall och eh, grattis webben på, på 30-årsdagen. Kommer ni ihåg vad du ska göra. Tre saker.